Hej och välkomna till mitt kök. Idag är det fredag och jag tänkte bjuda på något som passar fredagskvällen till, nämligen guacamole. Många av er kanske köper en färdig variant, men det är otroligt enkelt att göra sin egen och framförallt så är det otroligt mycket godare. Det man behöver är avokado, lite tomat, någon färsk chili, det går också bra med sambal eller tabasco om man inte har det hemma, limejuice, vitlök och så lite olivolja. Svårare än så är det inte. Häng med! Nu kommer två tips. Det första är hur man tar ur kärnan enklast. Sådär. Och nummer två. Det är ganska svårt att hitta avokado som är perfekt mogen i butiken. Om man undrar hur ska jag kunna känna det. Givetvis kan man hålla den i handen. Klämma lite försiktigt. Men kläm inte på alla. För då kommer er handlare bli otroligt irriterad på er. För alla avokado blir lite så här stötskadade. Lite försiktigt kan man klämma. Men här uppe är hela grejen. När den här toppen går att trycka in sådär utan motstånd. Då är den ätmogen. Pressar över lime direkt för att inte avokadon ska oxidera eller mörkna. Och sen är det bra knep att använda gaffeln där så kläver man ur det sista över limen också. Bara röra runt ordentligt. Ska jag fortsätta med att skära ner tomaten i tärningar. Då kommer jag skära ner den i klyftor och sen ta bort själva kärnhuset så vi inte får in massa tomatvätska i. Har vi blandat i tomaten ska jag i två saker som ger den här såsen eller röran lite drag. Och det är då lite vitlök och sen är det chili. Jag har flera olika sorter framför mig här. Det finns den lilla habanero. Jag kommer använda den gröna. En spansk peppar som är den mildaste av dem jag har framme här. Jag kommer ta bort kärnhuset ur den här också. För jag vill inte ha den så stark. Utan jag vill bara ha den här lagoma hettan från chili. Och sen är det bara riva i vitlöken. Så, då ska vi bara blanda i lite salt. Olivolja. Och så till sist ska vi skära ner lite koriander. Sådär, då är guacamolen färdig. Återstår bara provsmakningen. Och det gör man ju allra bäst med lite nachos. Mm. Sjukt enkelt, sjukt gott. Receptet hittar ni som vanligt på mittkok.se. Dippa lugnt.